manus av det. Ett manus kanske inte. Mm. Det blir blått och så en annan blå ton här. Så det kommer bli kanon. Det här med att hon är i yoga mode är ju ljud. Håll i er. Lördagkväll och jag håller på att pyssla lite med ett skittyg som vi ska ha i sovrummet. Och jag kan passa på och säga hej och välkomna till en ny vecka. Det blir som en liten vlogg. Vi får se vad den här veckan bjuder på. Men vi har lite idéer som vi vill prata om. Så vi ses. Kerstin har precis stått och gjort lite yogaövningar här. När vi kollade på Mello. Är det du som är emot yoga eller? Ja, precis. Emot halsbränna. Jobba ner den med lite... rörelseträning. Ser helt otroligt ut, verkligen. Höfterna är ju på sin... Höfterna är aldrig mått bättre. Alltså verkligen, du kan ju börja salsa nu. Salsa. Salsa, när vi är i Spanien kan vi dansa salsa. Cha-cha-cha. Innan Kerstin kommer ut från toaletten, det här med att hon är i yoga-mode är ju ljug. Hon dansade bara bort en halsbränna, så det var bara halsbränna dansen helt enkelt. Det var inte yogadans, så... Eller hur? Vad säger du? Du hade ju lite yogamod här, men du vill nog inte erkänna det själv, utan det var ju halsbrännan som du... Det var halsbrännan jag jobbade bort, ja. Precis. Inte yoga. 0% yoga. Nej. Nu ska vi pyssla. Ja. Det är ju det här jag har tagit fram när vi behöver till smatten i sovrummet. Trevligt. Jag hälsar dig välkommen till ny vecka. Okej. Okay. Så nu kör vi. Yeah. Det blir jättefint. Eller hur? Tänk hur mycket vi ska ha här. Det ska vara sminkbord och värmeverktyg och tv och platsbyggd bänk. Ja visst. Gud vad snyggt det blir. Och så tillfredsställer också att gardinerna blir perfekt längd. Ja, den var slickar marken här verkligen. Oj, oj, oj. Ja, men gud vad snyggt det blir. Jag börjar prata. Ja, det, men det gör sig inte riktigt kameran lika bra som i real Nej, life. Men här är ju billiga tyget. Så här. Zoomar ut lite. Här är det dyra tyget som kommer bakom oss. Ja, precis. Ja, men det är fint. Så wow. Fint. Yay. Vill du visa lite mage? Utan, du behöver inte klara någonting. Jag får inte köra med den här gången. Nej. Den lilla bulan. Så fin. Mm. Men det blir så snyggt. Det är så otroligt bra. Wow. Det var också ett köp som jag inte hade godkänt innan. Nej, men det blir ju blått och sen en annan blå ton här. Så det kommer bli kanon. Det är bara snabbt i klickandet. Mm, men det skulle det annars ske liksom? Jag vet inte. Ja. Bra fråga. Då är bullmamman i full gång här. Härligt, jag hör inte så mycket. Nej, jag snackar skit om det. Bulla faktiskt, och tänkte jag ju en dubbelsats. Oj, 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 oj. Så vi kan ha både kanelbullar i frysen och sen kardemummabullar. Så nu håller jag på att jobba upp ett litet glutenfönster här. Okej, okay, du tänkte inte att den här kunde göra det då? Nej, jag tänkte inte riktigt jobba upp det. Ja, okej. Okay. Innan den börjar på jäsning så ska jag jobba upp ett glutenfönster. Ja, så att vi boar verkligen för fullt. Ja, verkligen. För medan du styr med det här har ju jag... tagit på mig den eleganta måladressen igen. Ni ska slippa se den kanske den här veckan. Men då har jag duttat i lite här i den här ramen där det har varit lite vita fält liksom. Annars är det ju en strålande dag idag. Vi var en liten promenad förut faktiskt och lite luft. Det är nästan lite vår känsla. Har vi fina trädgården. Och det här rummet som... snart är klart. Vi får se om vi hinner innan bebis. Det är tyg här också vänta på som ska upp här. Som är på Postnord någonstans i Sverige. Hej Freja. Ja, du undrar vad det här är för säng, va? Din lillebror. Är det nu? Jag ska bara mäta lite. Jag älskar att mäta saker. Vad lite du har mätt. Ja. Gå och mätt så ska jag fixa. Jag sa precis förut att de skulle få slippa se mig i måladress den här veckan. Aj, aj, aj. Det är dessutom min begagnade måladress. Det är ju inte bättre.
Nej, men jag ska mäta hur högt vi ska ha gardinstängerna. Perfekt. Ja. Och just det ska vi fixa med idag med. Jag tänkte jag kunde bara titta lite på det först. Mm. Här sitter vi en måndag kväll. Ja. Jag har ett litet facit här. Vi har lite som vi vill dela med oss av helt enkelt. Mm. Ett manus har du. Ett manus kanske heter. Du säger ja. Facit, det är ju någon felkoppling i ditt huvud. Du säger facit till manus. Men kan det vara en arbetsskada tror du? Det kan det säkert vara. Jag har ju studerat mycket med facit. Ja, jag är ju faktiskt en lärare. Är det någon som vet mer om lärare? I alla fall. Vi tänkte prata lite om det här med BB-väska. Vi packade ju en liten petit BB-väska. Ja, verkligen. Lite hastigt och lustigt nästan gjorde vi det. Ja, vi kom på så här, men kanske är bra om vi har en BB-väska liksom, så att den är redo. Mm. Man vet ju aldrig. Men kanske är när som helst. Men vi har faktiskt fått jättebra tips. Ja. Och jag älskar tips. Och du börjar ju också mjukas upp lite mer. Lite, men ibland får man ju ett bra tips. Då tar jag till mig. Ja, men det lägger du bara på fickan. Precis. Nej, men vi har fått väldigt bra tips, men vi kommer komplettera BB-väskan. Vi har inte riktigt... vi har köpt lite grejer i mindre storlekar. Ja, det var ju framförallt det att vi hade lite stort kanske. Det var många som tyckte det. Och det insåg vi väl själva också att bebisen ska väl få något som sitter lite snyggt. Exakt. I början. Exakt. Mm. Så det kommer säkert typ en part 2 av BB-väskan. Vi mammor ska ju också ha någon form av packning. Mm. Vi har faktiskt dammat av våra gamla kameror, eller Kerstins gamla kameror från början. Så den ska faktiskt vara med. Och jag ska vara fotograf. Mm. Det blir härligt. Det ska bli så härligt att kunna liksom ta riktigt fina bilder med en sån där systemkamera. Exakt. Så det är där vi har packat i våra BB-väska hittills. Ja. Annars är mitt mål att ha någonting som är mjukt, lite varmt. Alltså tänka till dig själv. Ja, att jag känner mig liksom lite hemma. Ja, det var ett jättebra tips vi fick faktiskt. Att man skulle ha något liksom ganska stort och varmt. Mm. Med en öppning till. Liksom. Så att man liksom redan har värmt upp. Så att barnen kan ligga liksom dikt an huden. Mm. Men att man själv inte då behöver frysa mot armarna och så. Ja, men det är jättesmart faktiskt. Mm. Hur många stickade tröjor har jag? Nej, du har ju noll. Men vi får se hur vi löser det i alla fall. Men du har ju aldrig frusit i ditt liv heller på andra sidan. Jag har ju inte det. Nej. Väldigt, väldigt bra egenskap. Ja, verkligen. På vintern. Mm. Men på sommaren blir det ett problem. Mm. Sorry. Ja, så att det kommer säkert lite mer BB-väska relaterat framöver. Vi har ju också haft fin besök här. Carolina och Kat från mitt gamla jobb i Katrineholm har varit på besök. Och lämnat jättefina presenter. Ska vi visa dem? Vi fick dels ett litet klädesplagg från Polan och Pyret Vintage kan man säga. Precis, så otroligt fint. Så gullig. Jättegullig. Och det var många pyjamasar, men jag tänker att det kan man ha hur många som helst. Ja, plus att typ hemma hos min mamma eller dina föräldrar. Ja, man kan sprida ut lite olika hus. Det är superbra. Sen fick vi även av Kat och Carolina nappar. Ja, det hade vi ju inte redan. Nej. Så vi slapp att fundera på det. Och det här är ju de här protection till. Och så är det ju dansk design, så det passar ju perfekt eftersom donatorn är dansk. Ja. Sen har vi fått en liten bok. Carolina är ju bibliotekarie, så att det är ju inte det är inte av en slump säkert vi har fått fina böcker. Men det är så här som man kan liksom med lite busiga böcker så det blir lite som en lek. Ja. Och det ska bli så mysigt att läsa för lilla bebisen. Ja, verkligen. Och sen en klassiker. Wow. Ja, men det här kommer man ihåg från sin egen barndom. Precis. Mamma Mu simmar. Perfekt. En bok om mig. Jag ska. Vi har ju, alltså, du kallar ju mamma Pu. Ja, du är ju mamma Pu och jag är mamma Tju. Exakt. Ingen av oss är mamma Mu. Det finns bara en original mamma. Ja, exakt. Så det. Sen har vi också efter lite Tradera. Jag gick ju in i någon form av Tradera mani här en kväll. Verkligen. Och bara, såhär, jag bara kolla vad allt jag har hittat så fint. Och då är ju inte du nej-sägare. Så du bara, men lägg ett bud. Smack, smack, smack. Så här har du bara rullat din grejer. Liten merinoull. Har ni sett så gulligt? Jättefin merinoull. Den är från ett finskt märke. Vet inte om någon känner till det faktiskt. Jag är inte själv så... Det kändes väldigt lyxigt när man googlade på det. Precis, men det här märket. Och när jag har finska saker runt omkring mig så tänker jag på min vän Sanna Sisu. Sisu Sanna.
Det blir kanon till första längdåkningsturen. Kanon. I maj. Längtar. Mys. Sen har vi även klickat hem en liten body. Ja, det här var ju storlek 50. Också på Lone Pyret. Jättefin ju. Det är så här lite cirkusprint. Ja, exakt. Det är en liten elefant. Mm. Nästan BB-väska-läge på den. Ja, för den ser väldigt liten ut. Mycket mindre än många andra 50 vi har. Ja, och sen var det ju också en pytteliten byxa. Som kanske också är lite BB-väska-läge. Ja. Mini Rodini, zebra och lite blad. Blad, precis. Mm. Flott. Sen var det två Arket-bodys. Ja, jättefina. Och de här är så smidiga, för man kan vika liksom ut dem så. Men sen kan man också vika, alltså, vika dem ett varv så. Och sen har den också en fiffig liten ficka här så man kan få den helt stängd så att säga. Mm. Och den köpte vi i en väldigt mörk blå och en ljus lila. Det syns kanske inte så mycket i kameran. Nej, färgen är lite svår att återge. Men det finns en favorit bland klicken från Tradera. Här kommer den. Är det den här? Ja. Det är så gulligt. Vi ska köpa galgar till de här små. Gör den så rättvisa här nu. Ja, vi får se. En liten kofta med lite spets. Men just, alltså lite så. Riddarspelen. Ja. Den är så gullig. Ja. Oh my god. Sen så har vi då manus. Ja, manus. Spänningen är olidlig. Alltså, wow. Håll i er. Vi har fått en hel del frågor som är kopplade till om vi skulle, alltså, om inte vi kan ha en egen kanal. Tack för, alltså, ändå tack. Men nej tack. Nej, men det är väldigt smickrande, såklart, och det är kul att absolut. Ni uppskattar våra videos. Men som en egen kanal kommer inte bli. Vi har ändå gjort karriär på annat håll och valt våra yrken. Ja, precis. Så, men vi får väl se. Kanske att vi är med i framtiden igen. Om jag blir gravid, I don't know. Men precis. En egen kanal blir det inte. Nej, det blir det inte. Så är det, tyvärr. Tyvärr. Men ni kommer ju kunna följa oss på våra sociala kanaler. Om ni är intresserade av lite oss och barn- och familjekontent. Ska vi lägga bebisen eller vad det blir för någon kille? Precis. Ja, precis. Sen har vi då Kerstins gravidsymptom som är oroväckande få. Men nu, hörni, nu börjar de komma. Sista veckan är lite kämpigt. Och det är som över en natt har det blivit. Ja, alltså, har du märkt det? Alltså det är såhär, nu är det såhär liksom, att magen släpar efter när du ska vända dig i sängen. Det är ju topp 5. Det är väl inte utan inbördes ordning. Precis. Men ändå... Nog jobbigast är halsbrännan, tror jag. Mm. För den ligger nu jämt nästan och skaver. Tråkigt. Ja, det är tråkigt. Verkligen tråkigt. Jättetråkigt. Ja. Och sen har vi ju att jag inte har några magmuskler att jobba med alls. Nej. Så jag får ju liksom köra någon form av... Häv. Hävstångs... Och du hjälper mig upp och så. Ofta när du är i närheten. Ja, precis. Ja. Och sen har jag ju svullna ben. Jag tycker egentligen inte det är så jobbigt, men det är väl att det blir lite mykrypningar av att de är så svullna liksom. Mm, mm. Och det är jobbigt. Och sen är jag trött. Ja, det är ju. Ja, precis. Så det är de symptomen. Ja. Och alltså jag har ju varit väldigt pigg i 7 månader ungefär. Mm. Lite kaxig nästan. Alltså, så kaxig. Jag har ju mått sämst fram till nu. Och sen har det kommit nu de sista veckorna lite kämpigare. Precis. Och jag kan också bara säga lite grann kring mitt perspektiv. För att som icke-bärande så har det varit så är det inte först liksom de senaste 2 veckorna som jag verkligen börjar förstå. Framförallt de senaste dagarna har det blivit så otroligt verkligt för mig. Jag drog igång ett bullbak exempelvis och kände mig som så här en riktig bullmamma. Och jag kände att så här, jag verkligen trivdes i den rollen. Och jag ser verkligen har börjat se livet ur ett annat perspektiv. Mm. Alltså, det är små saker. Det kan vara så att jag har ett helt annat risktänk. Jag är galen annars. Nej, men alltså, små saker liksom, i vardagen. Att man börjar tänka så att...
ja, men jag har ett annat risktänk. Jag tänker på som en familj, inte liksom bara som ett par. Jag tänker liksom framtiden. Jag tänker på alltså, en vision om två barn som springer omkring på gräsmattan. Jag kan verkligen känna den känslan. Så. Och framförallt nu när man verkligen känner att hela hans kropp rör sig, så blir det också mer verkligt för mig. Ja, det, som icke-bärande. Ja, och det är väl lätt att man hamnar kanske lite efterkälken som icke-bärande. Precis. Alltså även om man är pappa liksom. Exakt. Att man inte, man känner det ju inte fysiskt på samma sätt. Så då kanske man på lätten trillar ner lite senare kanske. Ja, jag tänker så också. Och jag själv har inte heller fattat det riktigt, ärligt talat. Nej. Det lever ju någon form av förnekelse här. Lite så är det ju. Ja. Men vi tänkte avrunda för den här veckan och... dina föräldrar kommer hit och bygger lite imorgon. Så att det kan ju förhoppningsvis bli så att ni i alla fall får se typ ett färdigt sovrum. Vi får se hur långt de kommer helt enkelt. Vi vet inte vad som kommer nästa vecka, men troligtvis lite rum. Och vi kan ju filma lite ordentligt kanske i bebisens rum. Ja, det har kommit upp en gardin till exempel. Ja. Och se om vi kan fånga det i dagsljus. Men annars så har det ju varit, den här helgen har vi filmat en hel del liksom. Så att det har blivit liksom helgvloggaktigt. Men med det sagt så ses vi nästa vecka. Ja. Glöm inte gilla, prenumerera, dela, kommentera. Engagera er. Ha det bra. Hej. Hej.